Då har det blivit dags för mig att hälsa välkomna. Varmt välkomna ska ni vara till domkyrkan i Karlstad denna tredje söndagen efter 13-dagen 2022. Varmt välkomna till er som är med via tv eller digitalt också. Temat idag är Jesus skapar tro. Och vi följer andra årgångens textläsningar. Det är också Bibelns dag idag. Och kollekten går till Svenska Bibelsällskapet. De arbetar för att ge så många som möjligt tillgång till Bibelns ord. Och det står i deras budskap till idag. Hela Bibeln finns idag översatt till 720 språk. Men det talas över 7000 språk på vår jord. Alla som vill måste få läsa Bibeln på ett språk som de förstår. Och så vittnar de om vad Bibelns ord betyder för människor som Annelis som hjälper traumatiserade barn i Guatemala. Eller för Georg som med fara för sitt liv delar ut biblar i ett sargat Syrien där Guds löfte är avgörande. Till det får ni ge en kollekt antingen via Swish eller också lämna i korgar vid utgången. Men det är ju också prästvigning idag. Nu är det ju coronatid och det gör att även om man är det minsta sjuk så kan man inte vara här. Och tyvärr har det drabbat två av våra kandidater. Så Eva-Karin Angleborg kommer inte att vara med idag och inte heller Lotta Okkonen. Och det gör att deras assistenter inte heller är på plats. Men tre vigningskandidater blir idag vigda till präster. Och det är fest, det är högmässa. Vi ska dela ut nattvard. Och det är också på grund av corona så kommer vi idag att dela ut nattvard endast under brödets gestalt. Så Kristus tar vi emot under en gestalt. Och det är de tre nyvigda prästerna som då delar ut vid två stationer på var sida här framme och en längst ner i kyrkan. Och under hela tiden får vi ju tänka på att hålla behöriga avstånd till varandra fysiskt. Men i anden är vi nära, eller hur? Låt oss be. Vi tackar dig Gud att vi får samlas till gudstjänst. Att vi får samlas till denna festdag då du har kallat nya tjänare till vår kyrka. Välsigna du vår prästvigningsmässa. I Jesu namn. Amen.
I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Gud är god och möter oss med barmhärtighet. Gud söker oss när vi är på väg bort från honom och vill upprätta oss när vi förminskar våra liv. Låt oss därför ge ord åt vår synd och skuld och med frimodighet möta Gud i förtröstan på Guds kraft och nåd. Låt oss be och bekänna. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Till dig som ber om förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag, du är förlåten. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen. Vi tackar och ber. Gud, vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse, stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Efter antagning och prövning har domkapitlet i Karlstad stift kallat följande kvinnor till tjänst till präster. Till präster viks idag Camilla Mattisson för tjänst i Säffle pastorat, Annika Olsson för tjänst i Övre Älvdals församling, Jenny Westling för tjänst i Hammarö församling. Vi ska lyssna till dagens textläsningar. Den första utav dem, den gammaltestamentliga läsningen, är hämtad ifrån Jesajas 45:e kapitel. Vänd er till mig, folk från hela jorden, så ska ni bli hjälpta. Jag är Gud, ingen annan finns. Jag svär vid mig själv, det jag säger är sant. Mitt ord står fast. För mig ska alla böja knä, alla ska svära mig trohet. Blott hos Herren, ska det heta, finns seger och styrka. Jag läser dagens episteltext som kommer från Galaterbrevets andra kapitel. Vi vet att människan inte blir rättfärdig genom laggärningar, utan genom tron på Jesus Kristus. Därför har också vi satt vår tro till Kristus Jesus
för att bli rättfärdiga genom tron på Kristus och inte genom laggärningar. Ty av laggärningar blir ingen människa rättfärdig. Men om vi under vår strävan att bli rättfärdiga genom Kristus skulle uppfattas som syndare, vi också, står då Kristus i syndens tjänst? Naturligtvis inte. Bara om jag åter bygger upp detta som jag har rivit ner gör jag mig till lagöverträdare. Jag har ju genom lagen dött bort från lagen för att leva för Gud. Jag har blivit korsfäst med Kristus, men jag lever, fast inte längre jag själv. Det är Kristus som lever i mig. Så långt jag ännu lever här i världen lever jag i tron på Guds son som har älskat mig och offrat sig för mig. Jag kastar inte bort Guds nåd. Om lagen kunde ge rättfärdighet hade ju Kristus inte behövt dö. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Det är Johannes som berättar för oss. Lärjungarna blev förvånade över att Jesus talade med en kvinna. Men ingen frågade vad han ville henne eller varför han talade med henne. Kvinnan lät sin vattenkruka stå och gick bort till stan. Och sa till folket där, kom så får ni se en man som har sagt mig allt som jag har gjort. Kan han vara Messias? De gick ut ur staden för att söka upp honom. Under tiden sa lärjungarna till honom, Rabbi, kom och ät. Han svarade, jag har mat att äta som ni inte känner till.
Min mat är att göra hans vilja som har sänt mig och att fullborda hans verk. Ni säger, 4 månader till så är det dags att skörda. Men jag säger er, lyft blicken och se hur fälten redan har vitnat till skörd. Den som skördar får ut sin lön. Han bärgar grödan till evigt liv, så att den som sått och att den som skördar kan glädja sig tillsammans. Här gäller ju ordet att en sår och en annan skördar. Jag har sänt er att skörda där ni inte har behövt arbeta. Andra har arbetat och ni får lönen för deras möda. Många samarier från den staden hade kommit till tro på honom genom kvinnans ord när hon försäkrade, han har sagt mig allt som jag har gjort. När samarierna kom till honom bad de honom stanna hos dem och han stannade där i 2 dagar. Många fler kom till tro genom hans egna ord och de sa till kvinnan, nu är det inte längre vad du har sagt som får oss att tro. Vi har själva hört honom och vet att han verkligen är världens frälsare. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Den här berättelsen som vi just hörde läsas om den samariska kvinnan vid brunnen, det är en utav Nya testamentets klassiker. En utav de mest kända texterna. Och den har alltid varit det. Den finns faktiskt avbildad i den allra äldsta kristna kyrka vi känner till, Dura Europos i Syrien från 200-talet. I doprummet i Dura Europos så finner vi just den här bilden illustrerad, den samariska kvinnan vid brunnen. Man kopplade alltså ihop den här berättelsen om den samariska kvinnan med dopet i Dura Europos. Men inte bara där gjorde man det. Även i andra kapell från fornkyrkans tid så kopplas just den här berättelsen ihop med dopet. Och mitt emot bilden av den samariska kvinnan i den här allra äldsta kyrkan vi har hittat, där finns en bild på när Petrus går på vatten och är på väg att sjunka. För de första kristna så symboliserade den här kvinnan, och när Petrus går på vattnet och sjunker, det symboliserade dopet och vikten av att hålla fast vid Jesus. För själva kan vi ingenting göra. Själva kan vi ingenting göra. Vad skulle Petrus ha gjort när han började sjunka om det inte vore för Jesus? Vad skulle den samariska kvinnan ha gjort om det inte vore för Jesus? Ingenting. Utan Jesus kan vi inte göra ett skvatt. Utan Jesus så sjunker vi. Hon är samarier. Och det var ett folkslag som var djupt föraktade utav judarna på den här tiden. Hon är dessutom utstött ur den samariska gemenskapen. För texten som föregår den som vi hörde läsas och som lästes förra söndagen, det berättar att hon går ut mitt på dagen under siestan.
när ingen frivilligt går ut. Precis som Petrus är hon en person som sjunker. Precis som Petrus är hon en person som sjunker. Det bär inte riktigt, helt enkelt. Men det är ändå till henne som Jesus kommer. Det är ändå till henne som Jesus vänder sig. Och precis så är det också för oss. För dig och mig. Utan Jesus så sjunker vi. Och ni prästvigs och välkomnas nu in i en kyrka som har till uppgift att verka för människor som på många sätt är som den här kvinnan i texten. Hon gick nog inte till synagogan i lördags. Hon sågs nog inte som ett praktexempel på fromhet av sin omgivning. Men ändå vill hon ha med Jesus att göra. Precis som det är med väldigt mycket människor i vår tid som också vill ha med Jesus att göra. För Jesus vill ha med henne att göra. Jesus vill ha med människor att göra. Det är ju det som är evangeliets själva poäng. Som präster så kommer ni ganska snart lägga märke till den unika ingång vi i Svenska kyrkan har i människors liv. Folk räknar med oss. Folk tror gott om oss. Precis som den här kvinnans möte med Jesus. När man vigs till präst i Karlstad stift så välkomnas man till ett stift som på många sätt är präglat av en folkkyrkoteologi. För 100 år sedan, lite drygt, i sitt herdabrev till Västerås stift så definierade Einar Billing folkkyrkans uppgift så här. Folkkyrkans uppgift är att bringa evangelium om den Guds frid som övergår allt förstånd till oroliga och osaliga människosjälar. Det är inte en av kyrkans uppgifter, det är det hela. Det är det här som är vårt uppdrag. Det är precis det uppdraget vi har idag och det var precis det uppdraget Jesus tog på sig för 2000 år sedan när han satt där vid brunnen i Samarien. Det handlar om liv. Det handlar om tröst. Det handlar om att bjuda levande vatten. Det handlar om att lyfta människor i en tid som verkar bli allt mer galen för varje år som går. I en tid när många inte längre vill förkunna glädjebudskap utan hellre vill basunera ut hån, lögner och överdrifter. I en sån tid handlar evangeliet om att möta människor som den samariska kvinnan. Att möta människor som sjunker och tar dem på allvar. Möta dem med nåd. Möta dem med levande vatten. Och vi ska vara stolta över att tillhöra den folkkyrkotradition vi har i Karlstad stift. Och den unika ingång i människors liv som det har medfört. För folk räknar med oss. Folk lyssnar på oss. Och de gör det av det enkla skälet att vi alla är i behov av frid. Att vi alla är i behov av tröst. Den samariska kvinnan var det. Vi alla är det. Jag är det. Du är det. För livet är inte alltid enkelt. Det vet Gud och det vet vi. Ni viks idag till präster. Ni tar emot stafettpinnen från de lärjungar som började den här maratonmarschen för snart 2000 år sedan. Och ni kommer en dag att lämna över det till någon annan. Det är ju det som är så fantastiskt när man är del av en 2000-årig tradition. Det handlar inte bara om mig, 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 som så mycket annat i vårt samhälle. Det handlar inte om dominans och makt och pengar, som så mycket annat i vårt samhälle gör. Nej, vi är i kyrkan del av något större. Vi bottnar i andra ideal. Vi tillhör honom som förkunnade den frid som övergår allt förnuft. Vi tillhör honom som även lyssnade på vad en obetydlig, namnlös, samarisk kvinna hade att säga och fick henne att lyfta.
Det är för mig att vara kyrka. Amen. Kyrkan är Guds folk, Kristi kropp, ett tempel av levande stenar, där Kristus är hörnstenen. I detta Guds folk, där vi alla genom dopet är kallade att föra ut evangelium i hela världen, har prästen ett särskilt uppdrag. En präst skall predika Guds ord och förvalta sakramenten, leda församlingens bön och tillbedjan i gudstjänsten, undervisa och utöva själavård och så vara en herde för Guds jord. En präst skall i sitt ämbete leva som Kristi tjänare, öppen för människors behov och i sitt sinne vara vänd till Gud och hela skapelsen. Med trohet och klokhet ska prästen ge Guds folk vad det behöver för att renas och mogna i tron, så att Guds kärlek blir synlig i världen. Åt er ska nu anförtros uppdraget att vara präst. Möt era medmänniskor med varsamhet och aktning. Sök Guds viljas väg tillsammans med dem och sträva efter att låta tro, lära och liv bli ett. Vill ni i Guds den treeniges namn åta er uppdraget att vara präst och utöva detta så att Gud blir ärad, kyrkan uppbyggd och Guds vilja förverkligad i världen? Vill ni stå fasta i kyrkans tro, rent och klart förkunna Guds ord, så som det är oss givet i den heliga skrift och så som det är omvittnat i vår kyrkas bekännelse, och rätt förvalta sakramenten? Vill ni i er tjänst följa vår kyrkas ordning, iaktta den tystnadsplikt som åvilar en präst och förverkliga er kallelse med Kristus som förebild? Vill ni leva så bland människor att ni blir vittnen om Guds kärlek och om försoningens hemlighet? Bekräfta nu var och en, inför Gud och i denna församlings närvaro, era löften. Jag, Annika Olsson, vill med Guds hjälp och i förtröstan på Guds nåd leva enligt dessa löften. Jag, Camilla Mattsson Mattisson, vill med Guds hjälp och i förtröstan på Guds nåd leva enligt dessa löften. Jag, Jenny Westling, vill med Guds hjälp och i förtröstan på Guds nåd leva enligt dessa löften. Må Gud, som har börjat ett gott verk i er, fullfölja det så att hans goda vilja sker. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Bekänn nu tillsammans med oss vår heliga kristna tro. Jag tror på en enda Gud, allsmäktig Fader, skapare av himmel och jord, av allt vad synligt och osynligt är, och på en enda Herre, Jesus Kristus, Guds enfödde son, född av Fadern före all tid. Gud av Gud, ljus av ljus, Gud av sann Gud, född och icke skapad, av samma väsen som Fadern, på honom genom vilken allting är skapat, som för oss människor och för vår salighets skull har stigit ned från himmelen och tagit mandom. Genom den helige ande av jungfrun Maria och blivit människa, som och har blivit för oss korsfäst under Pontius Pilatus,
lidit och blivit begraven, och som på tredje dagen har uppstått efter skrifterna och stigit upp till himmelen och sitter på Faderns högra sida, därifrån igenkommande i härlighet till att döma levande och döda, på vilkens rike icke skall varda någon ände, och på den helige ande, Herren och livgivaren, som utgår av Fadern och Sonen, på honom som tillika med Fadern och Sonen tillbes och äras, och som har sagt genom profeterna, den enda allmännelig och apostolisk kyrka. Jag bekänner ett enda dop till syndernas förlåtelse och förväntar deras uppståndelse och den tillkommande världens liv. Amen.
Guds, den treeniges namn, på hans uppdrag och i hans församlings gemenskap, så viger vi dessa kvinnor till präster. Låt oss åkalla Gud och be. Gud, vi tackar dig som i din stora kärlek till oss människor sänder din son Jesus Kristus som frälsare, våra själars herde och överste präst. För vår salighets skull blev han lydig in till döden på korset. Därför har du upphöjt honom över allt annat. Han samlar i världen ett folk som tjänar dig för att ditt namn ska hållas heligt och din vilja ske. Du utser ibland oss människor och tjänare till ditt evangelium för att människor ska komma till tro, kyrkan förnyas och skapelsen återupprättas. Av dig tar vi emot de som nu vigs till präster. Herre, kom till Annika Olsson med din heliga ande och tag henne i din tjänst som präst i din kyrka. Herre, kom till Camilla Mattsson Mattisson med din heliga ande och tag henne i din tjänst som präst i din kyrka. Herre, kom till Jenny Westling med din helige ande och tag henne i din tjänst som präst i din kyrka. Gud, vi ber dig. Ge dina präster uthållighet i försoningens och kärlekens tjänst. Gör dem lyhörda och hängivna. Ge dem den frimodighet och kraft det tålamod de behöver. Och bevara dem i din närhet. Ge dem uppmuntran och glädje i arbetet. Låt dem fördjupas i tron, hoppet och kärleken. Genom Jesus Kristus, vår Herre, som med dig och den helige Ande lever och verkar i en gudom från evighet till evighet. Amen. Veni Sancte Spiritus, repletorum corda fidelium, et hoi amoris in eis ignem accende. Qui par diversitatem linguarum cunctarum, gentes in unitate fidei congregasti. Alleluia, alleluia. Helge Ande, komm, fülle dina trognas hjärtan med nåd och frid, och tänd i dem kärlekens eld, din levande låga. Du som från skilda länder och språk samlar folken i kristen tro och indräkt en enda helig kyrka. Halleluja, halleluja. Pa
apostoliskt vis, genom bön och handpåläggning i Guds namn, har dessa kvinnor vigts till präster. Ta emot dem som Kristi sändebud. En applåd. Låt oss be. Gud, du som älskar varje människa och som ger oss tro till glädje och kraft. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, världens liv vilar i din hand och du slutar aldrig att älska din skapelse. Hjälp världen att hitta sin längtan efter tro på dig. Vi tänker på alla människor med en tro som sakta växer. Sänd vänner som går med trons väg. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Idag vill vi också be för Camilla Mattsson Mattisson, Jenny Westling och Annika Olsson, som idag vigts och tagits emot för tjänst som präster i din kyrka.
Vi vill också idag särskilt be för Lotta Scheika Okkonen och Eva-Karin Angleborg som inte hade möjlighet att vara med just den här dagen. Var med dem alla i allt som ligger framför. Det lätta lika väl som det svåra. Låt dem känna att du bär dem idag och alla dagar. Vi ber också för pastoraten som tar emot dem. För alla det pastorat. För Säffle, Hammarö, Övre Älvdal, också Forshaga Munkfors. Att det ska vara platser och miljöer att växa i. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, kyrkans liv vilar i din hand och du slutar aldrig att älska din församling. I din hand lämnar vi din gemenskap. I bön om att den ska vara öppen och generös. Ge oss mod att våga öppna oss för varandra, både med tvivel och tro, så att vi hjälper varann att växa. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack Gud för gemenskap som består trots fysiska avstånd och restriktioner. Idag ber vi också för våra vänner i vänstiftet Chelmsford som brukar vara representerade vid våra vigningar men inte kan komma denna gång. Vi ber för den världsvida kyrkan och tillsammans med kyrkorna i Borgogemenskapen ber vi idag särskilt för Church of England, Diocese of Birmingham, Bishop David Urquhart, Bishop Anne Hollinghurst, för Church of Ireland, Diocese of Cork, Cloyne and Ross, med Bishop Paul Colton. Och för den evangelisk-lutherska kyrkan i Danmark, Diocese of Elsinore, Bishop Peter Birch. Vi ber om kraft och glädje i deras utmaningar. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, våra liv vilar i din hand och du slutar aldrig att älska var och en av oss. Hjälp oss att lita på din kärlek som aldrig försvinner. Hjälp oss att leva i den som är starkare än all mänsklig kärlek. Hjälp oss att växa i din kärlek som leder till livet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack för att vi får komma till dig som de vi är, med den tro vi har. Och lita på att du tar emot oss och våra böner. I Jesu namn. Amen.
Öppna era hjärtan för Gud. Vi har våra hjärtan. Låt oss tacka Gud strömma fram. Ja, sannerligen, du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Du sände Jesus Kristus, den strålande morgonstjärnan, för att uppenbara din härlighet. Hans ljus lyser över hela jorden, och den som följer honom har livets ljus. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Jag lovar där du, himmelens och jordens Herre, du som omsluter hela skapelsen med din kärlek. Vi tackar dig för den frälsning som du har skänkt oss genom Jesus Kristus. Bered oss genom din heliga ande att ta emot honom när han kommer till oss i sin heliga nattvard. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det, gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. I väntan på Jesu Kristi återkomst i härlighet ber vi den bön som han har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi förlover, och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid var med oss alla. Mm.
Kom, allt är tillrätt. Vi har tagit emot vår Herre Jesu Kristi kropp och blod. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Vi tackar och ber. Herre vår Gud, vi lovsjunger och ärar dig för att din son föddes i världen och blev människa som vi. Vi tackar dig för mötet med honom i nattvarden och för hans närvaro i våra liv. Hjälp oss att återspegla hans kärlek i världen. Amen.
Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänd sitt ansikte till er och giv er fred. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.